Välkommen till Brap & Camp. Jag står här i bakänden på min plåtis, eller van. Och idag blir det väldigt mycket Brap & Camp på kanalen. Det är motorrelaterat och det är campingrelaterat. Så häng med här, för idag ska vi ta och montera en dieselvärmare i bilen. Och ni som följer kanalen, ni vet att det finns en hel del husbilsrelaterat här. Både med tips och tricks och en hel del resor som vi gör, fricamping och annat och matlagning. Det finns en hel del sedan gammalt här. Ibland en del annat motorrelaterat som man får stå ut med och uteliv då. Jag har idag redan en Truma. Luftburen värme i plåtisen och den fungerar alldeles utmärkt. Men jag vill komplettera värmesystemet här med en dieselvärmare för vinterbruk. För att spara på gas helt enkelt. Och för att redan kunna använda bränsle som jag har ombord på bilen. Vad har vi då här? Jo, jag har en lodda ifrån Vevor. Eller Vevor. Med en dieselvärmare. Jag har haft ett samarbete med Vevor tidigare med en kompressorkyl som jag har testat och använder både i båten och i husbilen när jag behöver. De har dieselvärmare också. En mängd olika sorters dieselvärmare, både för att värma upp tält, hus, husbilar och andra typer av fordon eller applikationer. Det är bara att gå in och vraka och välja. Jag kommer också ge en rabattkod om ni är intresserade av att beställa en liknande dieselvärmare. Vad jag har här är en 5 kW dieselvärmare. Det kommer att passa mitt behov i plåtelsen väldigt bra. Men jag tycker vi tar och kollar vad som finns i kartongen. Eller hur? I lådan här då har vi en instruktionsbok ifrån Vevor. På bilden här så ser ni en typisk sån här färdig installation inklusive tank och allting som du bara skruvar fast. Den här kan man ha inomhus eller i en hemmagjord van eller värma upp ett tält i hot tent istället för en sån här liten vedspis då, eller vad som helst. Eller för den som är prepper och har en del tillgång till diesel till exempel. Kunna värma saker. Rätt cool grej, men det är samma sak. I den här instruktionen finns det en mängd saker om installationen som är viktiga att förstå. Lättare nästan att kolla på tuben hur man gör, höll jag på att säga. Det finns en dieselvärmare och det finns ett paket här i med diverse saker. Jag ska lasta upp det så tittar vi på det. Så här ser vi vad som fanns i lådan då. En dieselvärmare ser vi här. Den väger runt 4,5 kilo. Här ser man insug och avgas för motorn. Här ser man insug för fläktluft. Och här utblåset då för varmluft. 5 kW, 12 volt, 40 watt, dieselvärmare. Jag ska prata lite grann mer om den. Man får med en digital kontroll och även en fjärrkontroll. Som man kan starta, stänga av, höja och sänka värme då, på distans. En full digital kontroll. Sagt var. Man får med en kabelsats. En dieselpump, en platta att montera. Man får med en bränsleslang. Här ska jag säga då att jag har faktiskt köpt riktig bränsleslang. I rätt dimension då och rätt längd för min bil. Man får en massa monteringsdetaljer. Som slangklämmer, skruvar och lite annat sånt. Bränslefilter. Ett bränslerör för att ta upp bränsle från bränsletanken. Om man vill använda det, annars kan man hitta andra lösningar. Det är ett avgasrör, ett insugsrör, en ljuddämpare, ett insugsrör. En ljuddämpare, ett avgasröret också, följer med monteringsdetaljer. Här har vi ett par slangstumpar för varmluften. Och ett antal utblås, så den är ganska komplett om du ska värma ett litet utrymme eller om du bygger en egen van eller någonting och ska värma upp. Då kanske man klarar sig rätt så bra med den här satsen här. Man får också med en bränsletank på 5 liter. Om man vill använda den. Kan skruvas fast på väggen eller fästas på olika sätt. Jag kommer inte använda den. Jag kommer att ta bränsle ifrån bilens bränsletank. Jag kommer också använda den här. Den här passar perfekt. Jag kommer återkomma till det själva installationen. Jag kommer använda både röret och den här T-kopplingen. För att koppla in på mitt befintliga värmesystem då. Det är vad som kommer med i
den här satsen då, plus instruktionsboken som jag sa då. Här har vi då värmaren i sig då, den är CE-märkt, uppmärkt med sina detaljer. Vad kan man säga om en sån här dieselvärmare i övrigt här då, innan vi monterar den? Vi ska ju testa den såklart alltihopa. Den drar ungefär mellan 1-5 deciliter diesel under drift. Den är variabel i sin förbrukning efter vad termostaten säger att det behövs värmas i bilen. Jag har erfarenhet av en Webasto dieselvärmare tidigare som jag haft i 5 år i min förra husbil och värmt upp då hela bodelen. Den fungerar på samma sätt och ser ungefär likadan ut och det fungerar riktigt riktigt bra. Så jag har saknat en dieselvärmare i bilen sen vi hade förra husbilen. Så det ska bli riktigt riktigt bra att få som komplement här. Det är att rekommendera att ha en bra strömkälla, särskilt om du nu skulle använda dubbla värmesystem. Även dieselvärmare kan ibland ta lite mer ström än till exempel en Truma gasvärmare. Kan göra, ska jag säga, det är mest på uppstartscykeln med glödstiftet då, så det är ganska momentant. Men vi kommer återkomma till detta i real life egentligen och testa lite grann så får ni se hur det ser ut. Och även ljud, hur det kommer att låta när den är installerad och så vidare. Jag kommer att installera den inne i bilen och det ska vi titta på nu. Var? Här ska jag ta och installera min dieselvärmare i den här meningslösa lådan som finns här. Så den kommer jag nu att plocka ur. Och så ska jag göra om det här till en skåplucka istället. Här inne har jag frostvakten. Och som ni ser här så har jag även ett utblås för värme här. Så jag har det varmt och gott medan jag jobbar. Men det är just här på insidan som jag kommer att koppla in mig på värmeslangsystemet i bilen då. Så jag kommer använda ordinarie uppvärmningssystems slangar och ventiler för att värma bilen med den här dieselvärmaren. Och här är bästa stället att koppla på den då. Så det ska jag göra. Så häng med här så ska ni se. Jag ska ta bort den här modulen här snabbt med 2 stycken snabbfästen. Och ta ur den här lådan helt enkelt, för det kommer att bli helt annorlunda där. Här uppe sitter ju ordinarie pannar. Och vi är under sängen. Men det här kommer bli bra, så häng med! Nu har jag tagit en håltagningsborr här och kört igenom golvet underifrån. Först tog jag bort plåten på undersidan då, sen så borrar jag uppifrån för att borra igenom golvet ner då, i samma hål. Jag kommer att visa hur det ser ut under sen. Jag har valt en 32 mm håltagning och den kommer att funka för avgasröret här plus lite isolering emellan då. Värmetålig isolering. Så att jag inte skadar golvet och isoleringen här eller får någon typ av ja, dålig lukt av värme och så. Jag kommer också använda den här värmetåliga lacken här. Jag kommer att spraya uppifrån och ner för att skydda plåten och även på undersidan då, så att det får någon korrosion. Skruvat på bränsleledning, insug och avgasrör då. Så nu har jag passat ihop det här. Så nästa moment här, det är att tippa in värmaren och skruva fast den på plats då. Jag har också dragit all el till värmaren, till dieselpumpen och till den digitala kontrollpanelen då, och koppla ihop den slutligen då. Jäkligt spännande. Som ni hör så har jag ordinarie värman på. Och går på el här, så jag har varmt och skönt i bilen medan jag installerar ny värme. Här är tankgenomföringen. Som ni ser så har jag modifierat den, kapat ner den rejält och krävdes för att jag skulle kunna använda den här tankgenomföringen. Det finns bättre tankgenomföringar där ute naturligtvis om du med förskruvning. Men jag tänker återanvända den här då den kommer att passa bra i locket. Då var all el inkopplad här. Avsäkrad med 20 ampere till värma. Dragen in igenom bilen. Det var faktiskt väldigt enkelt. Man kunde gå in egentligen via toakassettluckan och dra framåt därifrån och även dra bakåt därifrån. Väldigt enkelt. Då var värmaren installerad och klar. Jag har gjort lite extra grejer här när jag ändå höll på. Här var det ju en draglåda tidigare då som jag tagit bort för att få plats med värman. Det betyder att jag har fått gjort en liten lucka här istället. Satt i ett gångjärn. Så jag kan stänga.
nice. Jag kopplar på befintligt rörsystem här inne. Här har vi den digitala displayen som följer med, och det är av den nya typen. Den här finns det mycket att säga om, för instruktionsboken är inte helt grym. Men det finns en hel del videos ute på YouTube där man kan kika på hur den här fungerar. Kan man säga egentligen, värmaren är plug and play. Det är bara att starta den egentligen. Vad man kan göra med den är att när man har startat upp den, så startar den alltid i manuellt läge. Vilket man ser på den lilla symbolen där, att det är manuellt läge. Man ser en startup-process här med om dieselpumpen går, om fläkten går. Och sen ser man även en symbol här uppe utifall glödstiftet går. Nu står den i fläktläge 2. Det är 16 grader här inne just nu. Den är precis under uppvärmning. Sen kan man också göra så här att om man håller in den här knappen, då får man den i automatiskt läge. Då kan man ställa vilka grader man vill ha här inne. Så ställer jag den så, okej. Okay. Ja just det, nu ser vi faktiskt pumptemperaturen där. 200 grader. Du ser hur många volt vi har i systemet. Jag har ju ett litiumbatteri så den är lite hög. Den ger bara heltal i volt. Vad kan man säga mer? Det finns en fjärrkontroll. Den kan man också para med den här enheten. Man kan komma in i olika menyer här. Och göra vissa inställningar. Du kan sätta timer på den om du vill. Egentligen genom att trycka in de här två nedersta. Du kan också primaren, pumpen, genom att hålla in pil upp och ner samtidigt. Om du vill prima pumpen, dieselvärmaren då, med diesel via pumpen manuellt. Och den pumpar medan du trycker in den här, så släpper du och så slutar den efter några pump då. Pumpen hör knappt här inne, den här tickande pumpen. I alla fall inte när fläkten går på läge 3 här nu, då hör jag absolut inte den dieselpumpen. Däremot om jag sätter den i läge 2, då blir det lite tystare in, och läge 1, då hör man den här pumpen. Det finns en mängd olika inställningar. Jag skulle kunna komma tillbaka med en video på det om det finns intresse. Skriv gärna en kommentar om det. Som ni ser nu så ökar den upp till fjärde fläktsteget. För att då kunna nå upp då till, jag trycker en gång till på den. Här ser du vilken temperatur jag har ställt in värmaren på, vilken rumstemperatur jag vill ha då. Så den kommer sakta men säkert värma upp här inne. När du startar värmaren så håller du bara in on-knappen här. Och när du vill stänga av den så håller du bara in den där också. Någon sekund, 3 sekunder. Så stänger den av. Den här kabeln är egentligen bara 1,5 meter ungefär. Jag hade gärna velat haft den här lite högre eller någonting. Eller uppe på den här panelen som jag har här uppe. Men nu blir det inte så. Det fanns inte plats för den där heller. Så här får den sitta helt okej. En annan grej jag fick gjort här också, det är att fixa den här luckan här mellan bodelen och garaget. Den fälls ju normalt sett bakåt, in mot lastutrymmet. Och är det fullt kan ni förstå hur bra det går. Det kunde ju Adria ha tänkt till lite grann, tycker jag då. Man kunde ju ha den öppen och då var den nedfälld på insidan med ett litet knäpplås. Vad jag har gjort här då, det är att jag har hängt upp gångjärn på sidan då. Så nu kan jag öppna dörren inåt istället för att komma åt garaget. Sen så tog jag snäppfästet och flyttade på det. Jag fäster det här och kan snäppa fast dörren. Om jag skulle vilja ha den i öppet läge av någon anledning en stund då. Det tycker jag var en rätt skön mod för att komma in i garaget. Ja, men då var vi färdiginstallerade med värmaren här. Och här sitter jag och myser lite grann i min dieselvärmare värme, så att säga. Precis som jag sa tidigare, det följer med en liten fjärrkontroll till värmaren också. Förutom att du kan sätta timer på displayen. Den ser ut så här. Knapparna skyddade med ett litet skjuterglas.
Vad man kan göra med den är att starta värmaren och stänga av värmaren, så kan du reglera värmen också med den. Det finns säkert flera sådana här kombinationsknappsfunktioner på den. Men eftersom du inte ser displayen medan du gör det, då måste man lära sig dem. Men så ser den ut och den fungerar på, jag har inte testat avståndet, men jag kan lätt starta den inifrån huset, och i andra änden in av huset så märkte jag att du gick värmaren igång. Jag ska faktiskt testa den utomhus för att se vad vi få för distans där ute för att kunna starta värmaren då. För ett liten grej, den kommer förprogrammerad och parad med displayen. Jag tror man kan ha upp till 5 stycken såna här fjärrkontroller om man behöver fler. Då programmerar man dem via displayen. Ganska coolt. Ja, vad ska jag säga? Det här är ingen long term review då. Men vad tycker jag om det här? Den här Vevor Kina-värmaren då, den ett oerhört lågt pris, någonstans runt 1300-1400 kronor, inklusive alla monteringsdetaljer. Jag hade en idé från början om att jag skulle kanske byta vissa detaljer, för jag kanske tänkte om de var lite låg kvalitet på dem och så vidare. Men det visade sig faktiskt att jag har använt nästan alla monteringsdetaljer. Vad jag inte använde var bränsleslangen. Där köpte jag en rejäl slang, för den sitter under bilen. Och också en längre slang då också, och även en längre slang. Vad jag också hade, det var elkabel för att då dra fram till batteriet då, så man får tillräckligt med ström. Så du måste tänka på vilken kabelarea du ska ha. Den ser rätt tunn ut, de som kommer med, och de är ganska korta. Jag tror de är på kanske 2 kvadratmillimeter. Jag har monterat med 2,5 kvadratmillimeter kabel då, och det räcker. Jag får inget spänningsfall att prata om fram till värmaren, vilket jag har mätt för att säkerställa att det är bra. Lite svårigheter kring det här. Är det här lätt att göra själv då, som jag har gjort? Ja, det måste jag säga att det är. Det som kan komplicera det är ju hur din bil ser ut och hur det ter sig. Hur du installerar den här. Jag har valt att sätta mig in i bakänden på bilen under pannan. Finns det en annan placering är det förmodligen bättre. Vi har kopplat på den på befintligt slangsystem då från Trumavärmaren. Jag har märkt att varmluften går ju upp till Trumavärmaren, så jag ser ut att kunna få varmvatten också i varmvattenberedaren via varmluft och inte direkt via doppvärmaren där då. Ungefär precis som du får sekundärt uppvärmt vatten i normalfall om du inte har varmvattenberedaren på. Helt okej, okay. Jag såg att det var väl en 65 grader vattnet där. Jag märker att slangpaketet är inte riktigt avsett för att koppla på längst bak och få allting att skjuta fram hit. Så jag har mycket mer värme nu i bakändan än vad jag har här i fram. Men det är ganska okej. Okay. Vad man förmodligen kan göra är att köra fläktsystemet på truman med. För att då transportera fram den varma luften hit bättre, vilket den gör då. Det har inte testat, så det kan ju fungera. Vilka svårigheter har jag haft med monteringen då? Och tankgenomföringen, där kan man faktiskt köpa en bättre bränsleslanggenomföring då. Nu använder jag som sagt vad den som fanns där, och det funkar. Med lite modifikation, jag fick skära den bottenplattan på den vid genomföring så att den passar mellan kablagen och anslutningarna som finns på locket i tanken, vilket var lätt att komma åt här uppe mellan sätena i fram på Ducatorn. Svårighet med det var att komma ner i rätt nivå. Jag vill ju inte kunna köra slut på tanken helt, så att jag använder upp allt bränsle till värmen och står där någonstans när jag fikampar i skogen och inte kommer därifrån. Så jag kapade ju ledningen en bit och försökte mäta hur stort det skulle vara. Nu har jag kommit fram till att jag kan köra till strax under kvarts tank då, kvar. Då har jag inget bränsle till värmen längre. Det ger mig en väldigt lång då körsträcka på bilen, kan jag säga. Men nu vet jag om att det är så. Jag kanske tänkt mig att jag skulle komma ner till någonstans närmare reserven som jag hade på förra bilen då, vilket också hade en dieselvärmare. Och det funkar bra för mig varje gång. Även om jag råkade köra slut på dieselvärmen, så gjorde det bara ett par gånger. Så kunde jag åka och tanka då. Men okej, okay, kvarts tank. Vet jag om det, nu har jag ju dubbla värmesystem, så det är inget problem.
Kanske det till och med är ganska bra att ha det så. Andra svårigheter som har varit att jag inte hade tagit tillräckligt stort utrymme runt avgasröret genom golvet. Så jag brände lite frigolit där, kan jag säga, när jag startade upp den första gången. Men jag öppnade upp hålet ytterligare, fick ju lyfta ur värmaren igen. Och så har jag isolerat bättre runt det med aluminiumisolering och så vidare runt och mot omgivande brännbara material. För röret blir 200 grader varmt nästan, där det leder igenom bilen. Andra knepiga saker att få till, det är din tillpassning och höjd då på värmaren, hur den ska sitta för att kunna passas in i ditt värmesystem. Dragningen av bränsleledning under dukatorn här på bilens vänstra sida, väldigt enkelt. Där finns all annan typ av dragning på bilen, så där finns det väldigt bra såna här kabel- och ledningsupphängare längs med hela bilen. Sådana som du bara snäpper med såna här spännsnäppen. Så bränsleledningen var väldigt lätt att leda tillbaka. Jag monterade dieselpumpen på undersidan. Förmodligen så hör ni den. Där ute hörs det ganska mycket. Här inne hörs det inte jättemycket. Har du musik på så hör du den inte alls. Till exempel. Men om du sover kommer du definitivt att höra den. Den går att isolera med isoleringsmaterial. Det hittar man säkert på Biltema, något vettigt, så att man kan få den lite tystare. Jag har ju min app som jag kan titta på i förbrukning i batteriet här. Jag har ju kunnat se då att jag ligger allt ifrån ungefär en ampere i strömförbrukning upp till nästan 5, 4, någonting när den går på max värmaren. Jag skulle nog kunna rekommendera en sån här värmare till den som vill ha antingen i sitt hemmabygge då som sin värmekälla i bilen. Absolut. Och jag gillar dieselvärmare eftersom man använder det bränsle som redan finns i bilen. Nu kommer inte jag behöva byta gasolflaskor lika ofta på vintern som jag gjort innan. Så fjällsemestrarna slipper man gasolångesten. Och som sagt, det är många som gör de här installationerna i sina bilar med just Kina-värmare. Jag valde 5 kW, jag tycker det är bra. En sak att tänka på där, när man väljer om du vill ha 2 kW eller 3 kW eller om du vill ha den här 5 kW eller en 8 kW. Det är att du ska ju, enligt mig då, inte välja en för stor värmare. Därför att då kommer du behöva slå på och av för att då kunna reglera värmen i bilen. De här behöver gå kontinuerligt för att du inte sota. Så en 5 kW värmare motsvarar ungefär det system som jag har här i bilen då, kan man säga. Så det är en bra typ av värme. Den vanliga 4 kW gasoltruman här, den klarar lätt ner 30 minusgrader. Vi har ju kampat i alla fall mellan 30 eller mellan 20 och 30 minusgrader, och det är fullt komfortabelt in i bilen då. Så den här 5 kW bör räcka då. Men som jag sa, den distribuerar värmen lite sämre än vad trumanvärmen gör på grund av hur jag har kopplat på slangsystemet då. Som sagt var, vevor. Kolla på hemsidan på Vevor, de har mycket grejer. Ni kanske har sett tidigare att jag har en kyl/frys kompressorkyl därifrån. Som jag har lös och kan ha i bilen sommartid. Har jag väl haft mest behov för den. Får vi se, här i vinter också kanske. Jag har den till båten. Var väl ursprungsanvändning vad jag tänkte ha den till. De har massor med roliga grejer där. Ni får en rabattkod. Som ni kan se nere i beskrivningen, och en länk till både värmaren och till alla möjliga grejer de har på den här Vevors hemsida. Till rimliga priser ska jag då tillägga. Rabatten är ju liten men naggande god på 5%, och det får ni ta. Om ni väljer att installera en sån här värmare. Har ni hängt med så här länge, då kan man ju undra, vad kommer här näst nu då för typ av videos? Ja, jag har ju varit ute på härlig sommarsemester med Vänern i somras. Det kommer bli en tredelad serie på det, tror jag. Man kan tillbakablicka och njuta av sommaren upp till Lofoten. Fiske upp i Lapplandsälvarna tillsammans med Frecko. Världens bästa fiskeguide. Det var ren magi. Jag vandrade upp till Kebnekaise fjällstation och gav mig på en fjällvandring. Och ni som har kikat så här långt men egentligen intresserade av motorcykeläventyr, så kommer det komma ett litet
En video från när jag åkte till Lettland med min kompis Thomas från Bergen. Vi hade jäkligt roligt där borta, så även ni som gillar husbilar och husbilsmäck skulle gärna kunna titta på den videon, för det var vansinnigt fint och roligt där borta. Men vi rundar av med det. Det är väl det som komma skall här, och en massa annat naturligtvis. Så prenumerera gärna och gilla och allt det där. Ni kan allt det där. Jag brukar aldrig tjata om det. Men vi ses där ute. Ha det gott.